Hejsan. Idag får ni hänga med lite när jag rastar hönsen en kort stund i det här jättefina vädret och dagen. För jag håller på att ska ge dem vatten och mat. Så nu... Nej men Elsa, du får ju inte äta bröd. Tänkte ni få se lite av dem allihopa. Som ni ser har vi väldigt många tuffar, men... jag får försöka hitta nya hem till dem. Men som det ser ut nu så är det brådis så att jag får slakta. Men det gör inte så mycket för att det blir bara fint att ha sitt eget tuppkött i frysen. För då vet jag ju att de har växt upp här på gården och haft det bra. För vi har så många tuppar för att dels så kläckte Petra fram egna. Och sen så kläckte vi egna i maskin. Så jag tror jag har 10 tuppar här. Och då är det bara, vad heter det, 2 som ska få vara kvar. Och det ena är här. Det är ju våran Anton. Här fick vi bröllopsförsänt. Och det här är Petra är här. Hon fick vi också. Och så Iris är bakom. Och det var också en kyckling vi fick i bröllopsförsänt. Och så är det Knut här som kom med då. Nu vet jag, det var så små kycklingar de här innan. Det kan jag ju sätta på Instagram. Och så fluttigt mot, men nu är de så många och stora så måste vi göra oss av med några stycken. Det är liksom inte lugnt i hönsgården längre med så många tuppar. Dra lite Anton. Vad ska du hitta? Det är ingen som vill ha en tupp. Det är kindahöns. Nej, nu är det bäst att sluta filma och få det här färdigt innan Märta vaknar. Hej då så länge.